Men vad tror du om dina möjligheter blir? Är du språkrör här nu i några kommande veckor? Jag kommer att göra allt jag kan för att se till så att Åsa och Gustav kan få ett förnyat förtroende och kan fortsätta verka som språkrör. Jag tror att det är bäst för partiet och jag tror att det är bäst att det är som Sverige behöver. Du ser hellre att de är språkrören att du tar över? Ja, jag har ju stort förtroende för Åsa och Gustav och tycker att de gör ett väldigt bra arbete. De har självklart utmaningar som de måste möta och det ser jag att de också gör nu och arbetar intensivt för att vända den här negativa bilden som har varit. Och jag tror att de har bäst möjligheter att se till så att Miljöpartiet stärks och går starka ur det här. Men deras förtroende är ju i botten nu. Tror du inte att det hade varit bra för partiet att få lite förnyelse? Det har pratat om dig och Isabella Lövin. Jag tror ju att man tar för lätt på frågeställningen om man tror att det bara handlar om att byta ledningen. Utan vi måste ju jobba med hela partiet och diskutera vad är det för frågeställningar som vi inte har gett tillräckligt bra svar på. Vad är det människor känner en oro för när det gäller Miljöpartiet? Och det är ju någonting som är mycket mer djupgående än att bara byta ut de som leder partiet.